Hej, nu står jag i porten och ska ta hissen upp och överraska Palemas allra första årets medlem som vi har i styrelsen beslutat om att vi ska införa det begreppet till sådana som gör mycket för att främja patienterna och våran sak. Så nu ska vi upp och snart ska ni få höra vem det är som har fått den utnämnelsen i år. Att vi ska introducera det som är årets medlem. Och det var en stor enighet i styrelsen att det finns ingen annan än våran allas Tina som skulle få den utmärkelsen. Det du har gjort i form av att vara patientstödjare, du har blivit en spetspatient, du har delat med dig genom hela året och du har varit en så otroligt viktig del i utvecklingen av våra Facebookgrupper till att de börjar bli väldigt aktiva. Och för det vill vi tacka dig. Så här är alla diplomet och här står det i princip varför du får det. Och som sagt, du är den allra första i Palema som får det. Det är något nytt vi kommer till att införa. Vad svarar man på detta? Varsågod. Tack. Och sen ett litet tack. Ett litet tack. Och sen lite vår och glädje också. Amen. Ett stort tack från oss på Palema för allt du gör. Jo, vi uppskattar det. Väl bekomme och dito säger jag till alla. Ja. Ja. Och då får ju jag bara säga det till alla styrelsen, alla medlemmar, alla kämpar, alla och inte minst de som har lämnat oss. Som är likväl hedervärda kämpar. De får vi inte glömma. Vi ska framåt. Ja, så tack till er i styrelsen. Jag vet vilken utsatt grupp eller vilka utsatta patientdiagnoser vi har. Och jag vet att Palema arbetar i motvind. Därför vi syns inte om vi inte för oväsen. Det är mitt motto. Och nu börjar vi att få lite ledning. Ja. Och det är tack, väldigt mycket tack vare dig. Ja. Ja, tack.